Det har du. Vilket kamerastativ du har, Anders. Det är rätt fräckt. Hela cykeln. Här får man ju för fan ta i med kroppen om man ska lyfta den här cykeln. Sällskap. Ja visst, och så börjar jag känna det lukten nu också från covid-tiden, med gräset och detta. Aha! Underbart! Thank you.
Så att det är inga. Hur många slangar har med oss? Det är inga problem jag har med. Noll. Vi har en. Och, ja, och jag har en, men jag behöver inte, för jag har sån där punkterings. Ja, men du har en massa. Ja. Men jag tänker snarare stenskott på cyklarna. Inte däcken så mycket. Ja, men om du inte kör. Jag har en. Är det 5 kilometer? Ja, det är det ungefär. Säg och titta i kameran och säg att det är bara 5 kilometer. Det är bara 5 kilometer. Kör! Det blev lite fel här. Det är lite mycket gravel för racercykel. Det här är bra. Avsluta med detta. Nyttiga. Det här är värt.